Aïe. Det är jättesvårt att vända runt där. Så! Det tar mig. Joho! Joho! Nej! Smet det under tröskan! Smet det under tröskan! Det bara ryker! Det bara ryker efter dig! Jag krockade med dig! Nu tar jag dig! Nu tar jag dig! Nu tar jag dig! Ah, vad nära jag är! Vad nära jag är! Jag ligger precis bakom dig! Jag ligger precis bakom dig! Aaaaaah! Slängde du undan mig? Jag grämmade unge! Kom tillbaka! Joho! Jo. Sista racet nu då, sen går vi lägga oss. Nu tar jag dig! Ja, nu tar jag dig! Ah, nej! Nej, vad är du? Nej, är du bakom mig? Nej, du tog mig! Ja. Nu ligger jag på sidan, nu får du välta upp mig, då är du. Kör på mig. Till höger. Höger. Här ute ligger jag. Där borta ligger jag. Jag ska köra på mig från andra hållet. Sluta gasa. Ja. Aha. Nu kommer jag ta dig. Kommer jag ta dig. Funk. Sista nu. Ja, det gjorde du. Aj, vilken sladd. Jo du, nu kommer jag. Nu kommer jag ta dig. Kommer jag ta dig? Ah, du kommer inte undan! Du kommer inte undan! Du kommer inte undan! Ah! Nej, jag hamnade på taket! Jag hamnade på taket! Kör på mig.
Akta för mig då. Jo då, nu tar jag det. Hej! Nu är du lång, jag är långt efter dig. Men nu kommer jag. Nu kommer jag ta dig. Hej! Au! Ah, nej! Långt före. Här har vi med en annan spelare. Säg till publiken. Är du? Är du en förgrömmad unge? Edwin? Ni får glömma det, unge! Kan du inte lura mig? Nu kommer jag ta dig! Nej! Du bara lurar mig! Edwin, ni får glömma det, unge! Nu ska jag ta dig. Tjahoo! Ja, vilket hopp! Ja, jag tog dig! Jag tog dig! Ja, var det roligt när jag tog dig? Nej, men det var ju det som var leken ju. Ja, jag ska försöka välta upp det. Men du? Nu ska vi gå och lägga oss.